oss då? Ska du hitta på något speciellt eller? Alltså, jag ska mest vara hemma, jobba, mamma, hur då? Så till New York som vi brukar alltid boka en resa sådär. Så att, ja, den här gången blev det New York. Men det blev i alla fall 3 veckor till slut. Det är så skönt att man liksom bara får åka bort och koppla av. Och så blev det första klass. Alltså det är ju också såhär. Det var också jättenära att det var nästan helt slut. Men du vet, det är skönt med lite benutrymme och så. Så ja, så mitt största problem är att jag tror att jag ska packa. För att jag kommer att köpa så jättesjukt mycket saker där. Och jag var med mig så mycket saker också, så jag kom med 2 resväskor eller någonting. Det är såhär sjukt liksom. Kul! Du förresten, mamma och pappa undrar om inte ni vill komma med oss nu i helgen. Så här, eftersom ni är våra nya grannar så. Alltså, jag tror inte det går. Så. Men någon annan helg kanske? Alltså, nej. De typ aldrig hemma. Om du får så bra då.